Han älskar regn, det gör inte jag. Det skulle vara ovanligt. Ja. Jag vet inte hur det är, Bibeln. Den då? Jag var lite orolig bara om vi skulle hamna i sommarhagel då, men det är inte så illa var det. Stanna! Stanna! Och vänta. Vänta. Varsågod. Nu knallar det på lite förut med åskan. Han ser ut att ha fått några enkla vatten över sig. Jag tror mycket regnar. Men vad har du sett? Så, stanna! Stanna! Vad har du sett?